Jag skulle måla Hylja nere i Skåne. Och för de som inte känner till Hylja så är det i princip bara åkermark. Låg en lejap där. Vi var fyra pers och jag cyklade ut dit under natten. Kom dit kanske runt 3-tiden och stod uppe på en kulle och tittade ner på lejapen. Under tiden som vi står där liksom så rullar in en Audi-bil in på tågrådet. Så Sink och Nisk sticker ner för att kolla vagnarna och kolla så att allting liksom, så bra ut och så. Och jag och en annan snubbe från, jag tror det var 23F Crew, hängde kvar där uppe. Och det går inte alltså, en speciellt lång tid innan han liksom bara säger till mig så här: hur sitter en snubbe där lite längre bort, precis bredvid oss, alltså kanske bara 5-6 meter bort, hukat, svartklädd. Så nu, det är ju mörkt, ser ju inte, men så tittar jag riktigt ordentligt och så ser jag, fan, det sitter en snubbe där, och sitter han med handen för ansiktet. Och vi ligger liksom benen på ryggen direkt. Så jag sprang, vi särde på varandra, jag och han från 23F. Jag hamnar under en bil, ligger och trycker där så länge som möjligt. Tar mig vidare liksom till den kyrkogård som ligger där i närheten och ligger och kryper där liksom för att komma åt på cyklar som jag hade dumpat. Men det är ju total kaos överallt, så jag kom inte därifrån. Och klockan blir 6 på morgonen. Och så ser jag en tjej komma vandrande liksom längs landsvägen. Så jag direkt bara ställer mig upp och bara tja. Jag har knasat lite. Jag berättade som det var direkt att vi skulle måla. Jag var från Stockholm och att det var liksom väktare som letade efter oss. Och jag undrade väl egentligen om hon kunde hjälpa mig att hitta till stationen. Vilket hon kunde, men hon var ju väldigt svett så kunde jag se blicken på henne. Och sen kom jag fram till Hylja. Och då var ju pulsen på max. Så jag satte mig på första morgontåget in till Malmö. Till Malmö. Och sen drog jag och hem till Anwar från TC som vi bodde hos. Och precis i porten så kom Sink och Nisk. Där de liksom berättade deras story när de hade kommit tillbaka till stället uppe på kanten där nere vid lejapen och insett att vi var borta. Men då berättade Sink att när de hade kommit ner dit så hade MRD varit där bara kanske någon timme innan. Det var färskmålat. Så det var förmodligen på grund av dem som de kom dit och vi hade båtturen att dyka upp där kort efter dem.